ta bort det där. Jag vill inte bli blöt. Ta bort det, sa jag. Inte någon ser oss här, Svenne. Det är en perskans mänsklig sån där drift och inte vilja bli blöt. Till och med lavinbjörn söker skydd när det regnar. Vad har du fått det persk ifrån? Vad är de? Ja, var kom det ifrån? Det är väl något kvarglömt. Vadå, vad är de? Vet du vad far kallar såna där för? Vadå? Jag tycker inte om att bli blöt. Men det blir ju inte blöt, du står ju under... Vad är det för något? Ett sånt fjollparasoll som Stockholms fjöla spänner upp sånt regnet ska ställa till frisyran på. Ja, jag bryr mig inte om vad ni säger, jag vill inte bli blöt. Ja, då ska du få stå och gona dig under det där ett bra tag då, det säger jag bara.